Hej, jag heter Chante Rooney och är skådespelare. Mina uppsatser från lågstadiet håller på att falla i glömska. Ja, men du vänta nu, Chante. Menar du inte högstadieuppsatser? Du hör vad jag säger, gubbe. Uppsatser från lågstadiet. Okej, ta det lugnt. Och tillsammans med er lyssnare tänker jag blåsa nytt liv i dem. Det här är berättelsen om mitt första besök på Legoland. Vadå kön börjar här? Det skiter väl jag i. Jag har fan åkt från Sverige för att åka den där jävla grejen. Va? Om du säger kön börjar här en gång till, kommer jag köra upp det här jävla stavskeppet i röven på dig. Jag hatar Legoland. Och attraktionerna är helt okej, men köerna dödar. Jag har tappat bort mina föräldrar för länge sedan. Mitt namn har ropats ut i högtalarna över en timme nu. Men jag kan inte lämna kön. Inte nu. Jag ska ta Lego-körkortet. Du, Chante, vad är ett Lego-körkort för någonting? Har du aldrig varit på Legoland, gubbe? Nej. Lego-körkortet är en attraktion där man rattar omkring på en bana, röda ljus, övergångsställen. Och blir man godkänd får man körkortet. Lego-körkortet! Ja, jag tar det lugnt. Backa. Sitta där och ställa massa dumma frågor. Jag förstår. Äntligen min tur. Jag sätter mig i Lego-bilen, tar på mig säkerhetsbältet och trycker försiktigt på gaspedalen. Det går ett lyckorus genom min 7-åriga pojkkropp. Fan, vilken grej! Röda ljus, övergångsställen, allt är på riktigt fast i Lego. Och framför mig ser jag bilden av Lego-körkortet, hur jag sätter det i plastfickan i plånboken och sen hur jag visar upp det för polarna där hemma. Kolla mig då! Jag tog körkortet i somras! Plötsligt hör jag en röst. Vill du vara vänlig och stanna bilen? Absolut, vad är frågan om? Det var en legosnut. Du menar legosoldat, eller? En legosnut! En legosnut då? Ja, alltså någon som har klätt ut sig till snut, fan vet jag. Okej. Vill du vara vänlig och kliva ur bilen, unge man? Ja, jag håller på. Det går inte fortare än så här. Jag är 7 år, för fan. Jag vill att du blåser. Att jag blåser? Alltså, är det här ett skämt? Jag är ett barn, för fan. Jag har knappt luktat på en öl. Med tanke på din körning så tror jag att du ljuger. Med tanke på min körning? Vad fan, det är ju första gången jag sitter en sån här grej. Det blev droppen för legosnöten. Han trycker ner mig mot legohuven och kopplar polisgrepp. Är du kaxig nu, ha? Är du kaxig nu, ha? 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 Jag känner hur du stinker. Håll käften, jävla snutjävel! 5 minuter senare sitter jag i legoarresten, anklagad för grov rattfylla och våldsamt motstånd mot legotjänsteman. På andra sidan legogallret sitter morsan, söndergråten. Jag får veta att jag haft tur. Hade jag varit dansk medborgare hade jag hamnat i legoungdomsfängelse. Nu kommer jag istället bli utvisad till Sverige och komma undan med indragen prenumeration på kamratposten. Hemfärden genom Danmark är olidlig. Vi säger inte ett ord till varandra i bilen. När vi kommer till Göteborg och Liseberg så sakta farsan in. Vänder sig om och tittar på mig. Okej, Chanti, vad säger du? Vill du springa in en timme så är det helt okej. Jag tittar upp på det blinkande ljusen och ser den gigantiska Lisebergskaninen flina åt mig. Men du, allvarligt, det får fan vara. För jag ville bara hem. Hem och glömma allt. Du kan dra ner musiken nu. Absolut, men du, vilken historia. Ja. Väldigt välutvecklat språk, måste jag säga. Tack. För någon som du, är... Kan du kila efter en askkopp eller någonting? För jag håller på att fimpa sönder golvet här inne. Mm. Eller ska jag behöva köra upp fimpen i röven på dig? Jag går och hämtar en askkopp till dig. Bra.